Det räcker för en person att anses vara ond om han ser ner på sin muslimske broder. Att du ska klassas som en ond person genom att bara du ser ner på din broder. Och det är exakt det som var förklaringen av vad högmod var. När profeten sallallahu alaihi wasallam sa att den som har en myras vikt av högmod går inte in i Jannah. Så sahaba, de undrar, vad är högmod, kibber? Är det, får man inte ha fina kläder och sådär? Vad handlar det här om? Han sa alaihissalam att du förkastar sanningen och du ser ner på människor. Jättefarligt, syskon. Må Allah skydda oss alla och må Allah rena våra hjärtan och göra oss till goda människor.